Hejsan! Välkomna till Nyheter för SFI. Vecka 18, första veckan i maj. Nyheter på lätt svenska är för alla som studerar svenska på SFI på grundläggande nivå, men också om ni vill träna er hörförståelse. Ni kan titta på nyheter, riktiga nyheter med film och ljud på min nya kanal där jag spelar in nyheter, Rapport, Sverige idag, nyheter på lätt svenska. Och de här nyheterna för SFI, där läser jag. Vi har en ordlista där jag förklarar alla nya ord och sen sammanfattar jag nyheterna på lätt svenska. Och jag väljer nyheter som är spännande, intressanta, roliga eller viktiga för alla oss som bor här i Sverige, så att vi får rätt information. Och jag lägger också till undertexter på olika språk, så ni kan lyssna på svenska och läsa på ert hemspråk. Jag tycker det är viktigt att både titta på vanliga nyheter, för där hjälper filmen att förstå, men också att titta på och lyssna här på nyheter för SFI för att träna hörförståelse. Okej, jag har 2 nyheter. Jag läser varje nyhet 2 gånger sakta. Första nyheten handlar om valborg, men vi ska först titta på ordlistan. Och första ordet är afton. Och afton, det är ett gammalt svenskt ord. Och det betyder kväll. Julafton, julkväll, midsommarafton till exempel. Ursprung, det är den plats eller den tidsperiod där något började. När något började eller var något började. Ursprung. Vi människor kan också ha olika ursprung. Var föddes vi? Till exempel, i vilket land? Tända är ett verb. Det betyder att man sätter eld på eller aktiverar något för att producera ljus, värme eller el. Man kan tända en lampa. Man kan också tända en eld. Och det är då på bilden ovanför mig ser ni en eld eller en brasa, kan man säga. Jag har också en brand. En brand är när det brinner på många platser tillsammans, i skogar eller i fabriker. Det är farligt, det är inte kontrollerat. Det är en brand. Nästa är studentstad. En stad, många städer i plural. En studentstad är en stad där många med å studerar. En stad där många studerar i, med många universitet. Det är en studentstad och där bor många studenter. Vi har några kända. Lund och Uppsala är 2 stora studentstäder. Hissa betyder, vi har ju en hiss, man kan åka hiss, men att hissa, det betyder i denna nyheten att man drar upp svenska flaggan i en flaggstång. Som ni kan se på bilden där ute, då har någon hissat upp flaggan i en
flaggstång. Den vita pelaren är en flaggstång. Oj, nu gick jag för snabbt. Nu kommer jag läsa nyheten 2 gånger. Första gången sakta, andra gången normalt tempo. Valborg. Och på bilden här ovanför ser ni en valborgsmässoeld eller en valborgsbrasa. Det är valborgsmässoafton den 30 april. Högtiden har sitt ursprung i kristendomen. Alltså vi firade valborg för att det var i religionen en kristen högtid. Men idag firar man valborg för att hälsa våren välkommen. Välkommen våren, helt enkelt. Man firar dagen med sång och tända eldar på kvällen. Valborg är en stor högtid i studentstäderna Lund och Uppsala. Flaggan är hissad på valborg. Det är den för att kungen fyller år då. Han fyller 78 år i år. En gång till normal hastighet. Valborg. Det är valborgsmässoafton den 30 april. Högtiden har sitt ursprung i kristendomen. Men idag firar man valborg för att hälsa våren välkommen. Man firar dagen med sång och tända eldar på kvällen. Valborg är en stor högtid i studentstäderna Lund och Uppsala. Flaggan är hissad på valborg. Det är den för att kungen fyller år då. Han fyller 78 år i år. Okej. Vad handlar nyheten om? Jo, valborg har ett ursprung i kristendomen. Det är en högtid man firar i kristendomen. Så högtiden har kristet ursprung. Men nu firar man valborg för att säga välkommen till våren. Man firar för att välkomna våren. Och hur firar man, kommer ni ihåg? Jo, man sjunger sånger och man tänder eldar på kvällarna. Valborgsbrasa eller en valborgseld. Och valborg är en stor högtid i studentstäder som Lund och Uppsala. Många studenter går till parkerna och sitter där och festar tillsammans, dricker alkohol, dansar, lyssnar på musik och har det trevligt. Och vi firar också vår kung, alltså vi hissar flaggan på valborg eftersom vår kung Karl den 16 Gustav fyller år. Han fyller 78 år det här året. Det var första nyheten, vi går till andra. Rubriken är 1 maj, ordlista. En arbetare är en person som utför arbete i utbyte mot lön eller ersättning. Jag är en arbetare, jag arbetar och jag får lön. Och alla ni som arbetar, ni är en arbetare. Demonstrera, som ni ser här ovanför mig på bilden, så är detta ett demonstrationståg. Människorna demonstrerar, det betyder att de tydligt och offentligt visar eller uttrycker en åsikt eller känsla. Vanligtvis genom att delta i en organiserad sammankomst eller manifestation.
Som här i ett demonstrationståg. Ett villkor i texten, det är en förutsättning. De pratar om arbetsvillkor. Det kan vara lönen, arbetstiderna och arbetsmiljön, till exempel. Arbetslivet, det är den delen av en persons liv som ägnas åt arbete. Kämpa betyder att man aktivt strävar efter något. Jag kan kämpa för att lära mig svenska. Jag kan kämpa för jämlikhet i samhället. Jag kan kämpa för jag vill ha bra betyg. Det betyder aktivt göra så bra man kan för att sträva efter något. Sträva, jag vill klara utbildningen, jag vill lära mig svenska. En arbetsdag, det är den tiden man är på jobbet. Och aktuell är om en fråga eller informationen. Det är viktigt att informationen är aktuell, alltså att den är relevant eller för närvarande eller som gäller för den nuvarande situationen eller tidsperioden. Om något är gammal information som inte stämmer nu, till exempel en tågtidtabell eller en busstidtabell där det står vilka tider bussen eller tåget går. Om den är ny, då är den aktuell, den fungerar. Annars är den gammal, då är den inte aktuell. En anställd är en person som är anställd av en arbetsgivare för att utföra arbete i utbyte mot lön. Så en arbetare, alla som arbetar är anställda, de har ett anställningsbevis. Jag är också anställd av kommunen för att lära människor prata svenska. Vården är liksom en stor sektor. Vi tänker på vården. Det är alla sjukhus, kliniker, vårdcentraler, apotek. Alla som jobbar inom vården, läkare, sjuksköterskor. Allt det pratar vi om vården. Och vården är viktig för många svenskar. Och många jobbar inom vården i Sverige. Att jobba övertid, det är den tiden man arbetar extra, alltså plus. Man har en vanlig arbetstid, kanske 8 timmar, men om jag jobbar 10 timmar, då jobbar jag 2 timmar övertid. Nu kommer nyheten 2 gånger. 1 maj. Ett 1 maj-tåg, som ni ser här på bilden. 1 maj är en helgdag, och en helgdag, det betyder att man är ledig, så alla är lediga från jobbet eller från skolan, och många är lediga då. Ja, inte alla såklart, läkare, sjuksköterskor, viktiga jobb kan inte vara lediga, men jag är ledig till exempel, och ni har ingen skola. 1 maj är arbetarnas dag. Då demonstrerar människor för bättre villkor i arbetslivet. Dagen har firats sedan 1890. Wow, det är 130 år. På den tiden kämpade man ville ha 8 timmars arbetsdag. Men kampen för bättre villkor är aktuell än idag. Alltså fortfarande så kämpar vi för bättre villkor. I förra veckan sa 63 000 vårdanställda i Sverige, de sa nej till övertid. De sa nej,
vi tänker inte jobba övertid för vi vill ha bättre villkor på jobbet. Fler pauser, kanske mindre arbetsuppgifter. Okej, jag läser normalt tempo. 1 maj. Ett 1 maj-tåg på bilden här uppe. 1 maj är en helgdag och många är lediga då. 1 maj är arbetarnas dag. Då demonstrerar människor för bättre villkor i arbetslivet. Dagen har firats sedan 1890. På den tiden kämpade man för 8 timmars arbetsdag. Men kampen för bättre villkor är aktuell än idag. I förra veckan sa 63 000 vårdanställda i Sverige nej till mer övertid. Okej, vad handlar nyheten om? Jo, 1 maj, det är arbetarnas dag. Det är arbetarnas dag. Och då brukar många människor demonstrera för de vill ha bättre villkor i arbetslivet. Bättre lön, bättre arbetstider, bättre arbetsmiljö och så vidare. Och denna dagen har firats sedan 1890 då man kämpade för 8 timmars arbetsdag. Så i över 130 år har man firat 1 maj. Och nu, det är fortfarande aktuellt att kämpa för bättre villkor. Just nu så är 63 000 anställda inom vården. De kämpar för bättre arbetsvillkor. Och just nu de vägrar, alltså nej, vägra betyder de jobbar inte övertid. Så, det var mina 2 nyheter. Jag hoppas att ni har tränat lite på hörförståelse. Ni får ha det så bra, så ses vi i nästa lektion. Hej!